And all we need is love, love. And I just wanna feel like I'm gonna be. Som vi diskuterat kommer du att jobba i legendaren Alex Reschs särskilda resursgrupp för grövre brottslighet som tillhör Region Stockholm. Det här är vår nya civilkompetens. Just wanna feel like I'm gonna be here tonight.